Allting går igen i tidens grums och mögel. Skrider fram, eller stiger fram, en främmande fantom. Även Grekland hade sina vandervögel, fostrade i Sparta och i Rom. Historiens vingslag hörs ånyo över bananmonarkin och valutaregimen Sverige. Det har sina randiga och rutiga, och det ska vi nu prata om vidare. Det är onsdagen den 29 juli, och då är det dags för onsdagsmys. Ja, historien går igen av en anledning, och det är att människor inte förmår förändra sig själv och utveckla sig själv i en tillräcklig utsträckning, och då utvecklas inte heller samhället i en tillräcklig utsträckning. Och att till givna förutsättningar upprepa ett beteende med förväntan om ett annat utfall, det definierar därmed den svenska folksjälen. Det här har hänt förut, och ett år som var särskilt likt som det är just nu, det är i början på 1930-talet, 1931, noga räknat. Och i början på det här året så hände det en massa saker. Eller i början på 30-talet hände en massa saker. Och det som fick störst geopolitisk signifikans initialt, det var väl att kung Alfonso av Spanien lämnade Spanien. Och i det här fanns naturligtvis en, så att säga, bakomliggande agenda, en planering. Och den har ju, som sagt, den har ju omskrivits, och den har funnits med i olika kupletter i svensk musikhistoria också, av Carl Gerhard till exempel. Och det var den här Riksdaler Banken som sätter vår regimen Franco. Det är värt att ta till sig nu, för det här går igen hela tiden. Och den här strukturen som ligger bakom hela de här utvecklingsförloppen, den finns fortfarande kvar. Och man kan väl säga så här att det är inte så där jättelätt att värja sig från intrycket att det är uppenbart, alltså, vad det här handlar om för någonting. Och naturligtvis samma sak gäller i Italien vid den här tiden. Här hemma naturligtvis, då har vi Ådalen som står på samtidigt, där militären inte ska bli en faktor i ekvationen, för militärer hade eder på den tiden och var, så att säga, inte, de gick inte att sparka heller. För det, de hade sagt någonting som hette kunglig fullmakt på den tiden. Så det där var ett problem, alltså. Det där måste man helt enkelt ta bort eller förändra. Och därför så skapar man Ådalen-händelsen. Och Per Albin, han uttalade sig naturligtvis då, och det var fläsk, margarin och folkkonjak redan då, om man säger som så. Det var en landsfader av mycket speciellt format. Svenskt skulle man kunna säga, utan att överdriva det minsta. Och samma sak då, så gällde Grönland som ett projekt, eller som en skärmytsling mellan Norge och Danmark. Och där var det friska tag, skulle man kunna säga. Och det gick så långt som att Danmark kallade ju Norge för den nordiska judekrämarnationen öppet, och avsade sig allt vidare samarbete. Om ni undrar varför stängda gränser har dykt upp för första gången i historien, så är det alltså inte sant. Det har varit mycket värre dessutom. Men till saken hör då att Danmark och Norge har inte haft någon självständighet värd namnet. Och bara genom att, så att säga, överblicka en liten del av det här, om man tar då Italien naturligtvis, som var Mussolini då, och han är ju tillsatt under telefonerans framväxt där, och är vad han är naturligtvis,
Och han stöttar då den här delen med Franco då som ska komma. Och den så att säga, spanska republiken ska bestå länge, säger Mussolini. Som också säger en massa andra saker då om hur bra det är med Italien och hur starkt Italien är, och det vet alla. Och han ändrar naturligtvis i skolböckerna direkt, och när det gällde historieskrivningen. Det hade man klart för sig redan tidigt, och så att säga hans, ja, så kallade handläggare eller hanterare visste precis vad de skulle göra i de här sakerna. Det var helt enkelt inte mycket att diskutera. Vi kan jättelätt se, om man har tillgång till sådana här böcker som beskriver då vad sammanfattningar, det är bra att söka till sig sådana, för det är väldigt, väldigt lätt att se hur förloppet bara går igen hela tiden. Det är och det är så att säga samma part hela tiden som, eller samma intressen som ligger bakom. Sen skiftar naturligtvis maktfördelningen mellan de här intressena som ingår totalt. Den skiftar över tiden lite, det blir förskjutning, men man kan säga så här att innan då ja, eller vid första världskrigets slut, då såg det väl kanske ut på ett sätt, men det, sen så kom ju telekom infrastrukturen ganska brett då, och där hade man ju så att säga tidigt redan, ja, 20 år tidigare hade man ju lyckats etablera kontroll över alla kolonierna, och det i sin tur innebar ju en hel del fördelar ur ett underrättelseperspektiv, alltså ett informationshanteringsperspektiv. Och det är klart att då blev det naturligtvis svårt för omvärlden att klara sig emot det här, och naturligtvis nästlade man sig in överallt och man mutade och korrumperade hej vad det gick. Och det är väl det som är liksom själva grejen här idag, att eftersom det inte har blivit någon förändring då, så ja, då sitter vi där vi sitter helt enkelt. Och det här är ju alltså, som sagt, det är väldigt, väldigt gamla strukturer. Och om vi tar en sån här, om vi ska kalla det för tidslinje då, om vi tar, ja, vi kan ta till exempel Bush-familjen. Alltså det finns ju ett helt gäng sådana här som ligger parallellt, och därför är det helt omöjligt. Och när man ser man många så här på bredden och så tittar framåt i tiden och bakåt i tiden, då, är det, då går det liksom inte att missa på det sättet. Om vi tar till exempel Bush-familjen då, och i och för sig Bush-familjen är ganska gammal då, man kommer bak ända till den här Walker Bush då, med han som var, ja, kollega med Samuel Pryor när det gällde Original Merchants of Death under inbördeskriget, då är ju tillbaka så att säga, ja, 1870-talet då. Sådär. Men så har de då trallat på vidare framåt, så man kan säga så här, Bush-familjens ja, ageranden så att säga, de börjar väl bli lite starkare framåt mitten på 20 och början på 30-talet här någonstans då. Där börjar från att börja med olja och sånt där. Men om man tar det bak, eller ja, framifrån nutid och bakåt då, så ska man säga så här, att gamla George Bush då, eller yngre George Bush, han tillträdde ju då under 1921 då. Och i början på 1921, han valet var ju 2000. Och då, det första som händer då, det är att man säger i svenska tidningar då att George Bush försvarsminister Donald Rumsfeld, han sitter sedan flera år i Wallenberg-företaget Asea Brown Boveris styrelse. Och det gör ju att naturligtvis att Wallenbergs har en direktkanal in på George Bush då. Och det kan man ju tycka är liksom lite speciellt, men det är ju inte bättre än att om man backar då ett steg då och tar bort Clinton och så hoppar man bak till den föregående äldre då, så visar det sig då att den äldre George Bush, han flyger hem till familjen Wallenbergs, eller till ett representationsläge där, och ja, med helikopter landar på gräsmattan. Och det var tämligen oanmält i övrigt då, så det var ju då man hittade på den här varianten med att de skulle kidnappa Wallenberg då. Några mystiska ryssar såklart då. Och om man går tillbaka vidare då med den här George Bush som var äldre då. Han var ju inom CIA då tidigare i början på karriären där. Och när man kommer in på CIA då kommer man ju osökt in på bröderna Dahl då. Där en också var CIA-chef och den andra var utrikesminister, vilket då var en högst
lustig tillfällighet med avseende att de var så beroende av telekominfrastruktur, både utrikesministern och underrättelsetjänstchefen. Och dessutom höll på med kolonialväldets exploatering. Och så är vi tillbaka där bak i på 1800-talet igen då. Så det här är liksom, och ja, men då kan man ju följa, man kan bara följa vad de här har gjort, vad, vilka händelser har hänt, hur har det här skett parallellt i förhållande till andra, annat, och de är ju liksom inblandade överallt. Det är inte så att de är inblandade överallt och slutade känna varandra, så är det alltså inte. Det är helt bombsäkert, och när folk frågar hur kan du veta det? Jo, man kan veta det därför att de har funnits på exakt samma positioner och haft beröring med varandra hela tiden, och det här har lösts av och växlas ut mellan olika personer, utom i ett fall då, kan man säga, en intressegruppering sen då 1920-talet i princip. Där har alltså familjen Wallenberg funnits med hela vägen framåt och expanderat genom kontrollen över kraftförsörjningen i länder och vidare då telekominfrastrukturen. Det är liksom ingenting att snacka om på det viset. Och någonstans så borde folk nu faktiskt vara lite ödmjuka och acceptera då att det här håller på att bli jävligt dåligt för svenskt vidkommande. Och kanske så ska vi, så att säga, resa oss upp självmant istället för att förefalla vara helt omöjliga och erkänna att vi har betett oss som jävla svin emot hela omvärlden. Och här har vi då liksom, som man skrev i de här omvärldsböckerna då, eller så att säga, som, ja, det finns beskrivet hur mycket som helst. Alltså, om man ska vara lite ärlig då, ska man säga så här. Det är alltså rätt så tjocka biblar, så här kan man säga. Det stora böcker, innehåller mycket grejer. Och alla är ganska, alltså internationell press är ganska eniga på det sättet att svenskarna, de tuggar och tuggar och tuggar. Och att Karl Gerhard gör sig lustig över det här och skriver då en visa, nidvisa om Per Albin Hansson, som heter Per Albin Hanssons demagogi groggi vals, där han då pratar om fläsk, margarin och folkkonjak hela tiden. Det är liksom ingen slump alls alltså. Det har inte blivit något bättre, för nu är vi tillbaka, som vi sa från början. Nu är vi tillbaka på det här att nu går historien igen, och det beror inte på att vi har blivit vansinnigt mycket klyftigare, va? Utan det beror på att vi är lika jävla korkade fortfarande och, ja, så att säga, är förfästa vid vår egen materialism. Och det duger alltså inte i dagens läge. Det går åt helvete om vi fortsätter på det här viset. Omvärlden är väl medveten om det här nu. Det går alltså inte att missa hur man, så att säga, uppsåtligt nu stramar ihop ljuskäglan. Sökarljusen går in på Sverige. Och det blir helt konformitet, eller helt konformitet på det här. Alltså alla är eniga, utom Sverige då, som står utanför det här. Danmark har inte haft mycket att säga. Norge har inte heller haft någonting att säga. Finland har inte haft någonting att säga. Och de har inte haft någonting att säga egentligen sen stormaktstiden. Sen har det varit teater, förresten. Sen har, så att säga, ekonomin styrt här. Och sen det här snacket med liksom kommunism eller kapitalism eller liberalism. Ja, det är ideologier. Det är ologiska idéer. Det är inte ekonomi. Men hur fan kan man, så att säga, anpassa styrsystemen efter ideologier om det är ekonomi som styr? Det är jättesimpelt om man plockar ner i små delar nu alltså. Nu är det uppryckning som gäller för den svenska befolkningen, basta. Nu kan vi inte hålla på så här längre. Och det ska vi också säga så här, tack till den här liran då som gjorde det här YouTube-klippet och jag tänkte upp lite senare här, men vi tackar först som sist, så vi tackar honom, och för han drar en lans för att försvara oss mot stigmatiseringsdårarna så här. Tjusigt gjort, jag uppskattar det jättemycket. Tack, stort tack, och tack till alla er som vanligt att ni, så att säga, delar så mycket som ni gör. Se till att vi får mer folk som följer och prenumererar på YouTube-kanalen. Tack och jättetack igen för det ni gör och bidrar med på Swish och Patreon, och att ni följer karlnorberg.se. Så, då står vi på vidare. För vi kommer tillbaka till den här jävla sörjan i botten. För den ligger ju kvar, det har inte hänt något. Det finns alltså hur mycket som helst som kopplar bak det här till
i början på förra århundradet. Exakt hur mycket som helst. Och det är inte ett dugg svårt att hitta heller. Så det finns inga möjligheter att de sprattlar ur sig ur det här. Inte en chans. Människor som tror att de kan sprattla sig ur det här, de tror det enkom av den anledningen att de inte har tillräcklig vidd på perspektiven. De är inte tillräckligt bildade för att göra en bedömning av hur verkligheten ser ut. Det finns ingen möjlighet. Blir man hållen till ansvar eller ställt till ansvar räcker väl i det här läget. Ja, men det spelar ju ingen roll om, det må ju vara anfäder och så vidare, men, och ingen ska väl lastas för anfäders brott och så vidare, men det är också så att ingen heller ska dra nytta av anfäders brott i det vidare, när det väl uppdagas. Det är ju liksom helt självklart. Har man ägnat sig åt svinerier, ja men då får du liksom strukturen som sådan. Det kan man väl se som en annan poäng med det här med bolag och så. Ja, men det blir ju ingen enskild satt i fängelse om det är ett bolag som har gjort fel. Men är bolaget skyldigt, ja, då är ju så att säga bolagets rätt också förverkat ur ett samhällsperspektiv. Det är inte skitsvårt att räkna ut. Eller förstå. Det förstår vem som helst. Och så tar vi oss in då på företagsarenan då igen och ekonomin. Och då konstaterar vi Donald Trump, han gör då ett sånt här presidentdekret eller en exekutivorder där han säger att priset på läkemedel är åt helvete amerikanska, och det är naturligtvis att läkemedelsföretagen är först och främst vinstmaximerande. Alla idioter som tror att läkemedelsföretag främst pysslar med något som helst annat än enskild vinstmaximering, de får gå hem och sätta sig i stutabåset och plugga på lite nu. Alltså, det går inte att hålla på det här viset längre. Det finns inga ideella grejer i de här. Alltså, det är som man alla tjatar om att det finns någon gratis lunch. Nej, det tror fan det. Och då kan man säga så här. När det gäller företag och vinstmaximering så är det vad det är. Punkt slut. Alltså. Och sen kan man ju dra ner på individnivå och säga. Ja, men om det nu handlar om konkurrens. Ja, det handlar ju om materialism i så fall. Materiell konkurrens, det är vad det handlar om. Tankarna är ju fria i alla fall. Ja, och då innebär det att stjäla materiella egendomar av varandra egentligen. Kort och gott, i grund och botten. Ja. Låter det skitbra? Eller inte? Ja, och det kan ju liksom vem som helst räkna ut vad det här är för någonting. När vi tittar på USA och de här grejerna som Donald Trump har för sig, så är det ju liksom, det är ju skandalöst nu, eller vad ska man säga? Patriotiskt är det väl inte, men det är väl i alla fall patetiskt kan man säga. Och där kan man väl i någon mån säga att det har gått långt över gränsen just nu. Väldigt långt över gränsen, alltså för vad som egentligen skulle kunna vara rimligt. Det kan inte vara rimligt att de här förhören med William Barr ska gå till som de har gjort. Men det kommer vi tillbaka till senare. Vad det här egentligen handlar om nu, det är ju så att säga spionering eller spioneri. Att så att säga, underrättelsetjänsterna har spionerat på presidentkampanjen, och efter presidenten är insvuren så har fortsatt med olika manövrar för att få honom borttagen helt enkelt. Och det kan man ju säga, det är väl så där. Om då presidenten ska ha underrättelsetjänsten till att fatta sina beslut på bästa möjliga grund, då kan det bli lite tokigt. Då är det lätt hänt att tro att de ägnar sig åt vilseledning ifall de beter sig så i övrigt. Men just därför så är det också viktigt för Donald Trump och Trump-administrationen och de som faktiskt håller på Donald Trump att hålla sig till vad underrättelsetjänsterna säger. Tills man kan belägga att underrättelsetjänsterna har faktiskt gjort fel. Men intills dess att man har gjort det, så får man faktiskt anpassa sig till att hålla sig till vad de här säger. Men så fort, sen, när man har fastställt att de har betett sig illa, jag vet inte om vi tjatar om det här tidigare, men när man har fastställt att de har betett sig illa, ja, då kan man kliva vidare med nästa steg. Men man får ta en sak i taget, och man måste ha så att säga rättslig grund för vad man gör i de här frågorna. Annars kommer det inte bli något bra alls, helt enkelt. Och det är i Brasilien till exempel, om vi tar ett land i Latinamerika, så kan vi ju konstatera att det är en penningtvätthärva som är så enormt stor så att det liknar ju liksom ingenting. Och Sverige och Brasilien upprättade diplomatiska förbindelser 1826. Ja, och tittar man på de företag som finns etablerade i Brasilien, ja men då är det vad det är där också. Och ingenting annat.
Och Stockholmsbyråkratin finns där lika hårt som överallt annars där de har funnits så här länge. Och det är ingen diskussion om den saken. Och många tycker naturligtvis att det här är ja, rena fantasierna. Och, men läser man mellan raderna, behöver inte ens läsa så mycket mellan raderna längre, allt mindre faktiskt mellan raderna. I internationell press så ser man ju faktiskt att nej, men det är ju faktiskt så här det är. Och inte på något annat vis. Och det, man försöker då från så att säga Investors sida att ja, någonstans har man fått ett erbjudande och någonstans försöker man anpassa sig till det här då, man gör någon variant där med att man så att säga sätter en vd-lön lägre och blir lite kvinnofientlig så där. Men det är helt uppenbart i alla fall att man försöker då ta ner den positiva sinnebilden om det nu är någon som kvar överhuvudtaget, för där någonstans tror jag i alla fall att den svenska befolkningen har vaknat så pass mycket att de förstår att de är utsatta för någonting som är väldigt konstigt i de här sammanhangen. Och den här kvinnan som fick den här dåliga lönen då, som förmodligen inte var så jävla dålig ändå, men dålig i alla fall i sammanhanget, det är alltså ett gruvutrustningsföretag som det här handlar om. Och ja, det är som sagt de här gruvorna eller brytningen av naturresurser eller strategiska naturresurser, det är ju naturligtvis en paradgren för Investor. Exploateringen av naturresurser, och det här har ju så att säga en gammal historia, och det var då Sullivan Cromwell och det här från början, redan från början alltså. Och ja, det är inte så mycket att säga egentligen, det är samma. Och historien bakom då bröderna Dahl och familjen Wallenberg, den är ju så att säga lång. Ja, och man kan se det bakåt då med Bush-familjen, Dahl-familjen, och då är man ända bak i början på 1900-talet, i princip då 6 till 8 personer man behöver hålla reda på i det här. Det är inte fler för att ha den sträckningen så att säga. Och sen finns det en massa paralleller naturligtvis som styrker de här grejerna hela tiden. Så det är egentligen inte så mycket att ja, orera om. Alltså det är precis samma som vi har sagt hela tiden. På tal om gruvor och Boliden då naturligtvis, som är bra att ha när man ska tvätta guld då. Om man ska smälta ner något guld som man har fått tag i på någon annan ställe och göra det officiellt, då är Boliden ett strålande bra tillfälle till det. Har alltid varit, men det har varit mycket dåligt geologiskt klimat i Bolidentrakten på senare tid. Och nu var det dags igen. Nu skramlar det till ordentligt och rör på sig. Och det är väl bra när det rullar lite luta, så att säga. Och det rör ju uppenbarligen på sig då. Då har vi, varför ska det här fungera och hur kommer det att fungera? Då har vi medierna igen då, och sen har vi då Hollywood till exempel. Vilka var tidigt på bollen där och stod till att opinionsbildningen gick som den skulle? Jo, då hade vi den käre Oliver Karlsson från Gotland. Som så att säga tidigt var på bollen i Hollywood och såg till att så att säga filmerna gjordes i rätt inriktning. Det var en grov infiltration där från början. Det var ju inte så att han var där och försökte ja, köra in några Marx-varianter. Och dessutom hade han inte, han hade ju liksom betalt av någon också. Och vem var det? Det var ju någon som hade pengar uppenbarligen. Och jag vet inte exakt hur man fick till det där att, ja men det kanske var marxisterna i någon annanstans som betalade. Ja, kanske det. Eller också var det ju inte det. Det är väl lite så. Det är hela tiden återkommande det här. Och ja, han gör vad han ska, den nuvarande Tucker Carlson. Han hette det, den här Oliver Carlson. Han hade arbetsnamn, hans kommunistiska arbetsnamn då, eller rysk-kommunistiska arbetsnamn, det var alltså Tucker. Det är samma sak som tv-världen på Fox alltså. Det är ju lite anekdotiskt lustigt eller lite komiskt kan man tycka. Och så då har vi den här, det är som sagt, det sitter ihop så här alltså, och så blir det en boll, ett klot, och kanske som Globen, vem vet. Vi har ju den här försvarsministern som åker hem hit, och det är många som diskuterar om vad det där var för någonting. Och uppenbarligen är det så att han har ju hållhakar på den djupa staten. Så är det också. Och det enda säkra sättet att se till att inte invasionen
av Irak gick i stöpet, alltså det som satte stopp för det. De krävde ju naturligtvis Saddam Hussein och hans söner då, amerikanerna. Och det enda säkra sättet att garantera att han inte blir utlämnad, för det hade ju naturligtvis varenda irakisk militär gjort. Hade ju lämnat ut honom direkt, han hade stått på trappan där, va? Och så hade det inte blivit något krig i så fall. Så det enda säkra sättet att undvika att han är utlämnad så kriget går åt stöpet då, det är ju naturligtvis att ha han själv. Det vill säga, man måste ha kontroll över Saddam Hussein rent fysiskt. Han var med ganska god sannolikhet, vill jag påstå, redan omhändertagen lång tid innan. Att svenska eller vill säga internationella medier i det läget börjar prata om att Saddam Hussein håller sig med dubbelgångar, det får en liten komisk anstrykning, vill jag nog påstå. Det är lite lustigt faktiskt ändå att det kommer samtidigt sådär. Och ja, men den här försvarsministern, han var ju sådär lagom trogen Saddam Hussein på något vis, så han åkte till Sverige där då. Och sen åkte han ner igen. Och möjligen så visste väl han om då det här. Och möjligen så har han väl säkrat information för sin egen del och sin familjs del i den saken. Dummare är han nog inte, om någon undrar varför han blir behandlad som han blir behandlad, och de bara lägger ner och grejer har sig där. Uppenbart så har han något argument åt andra hållet i vart fall. Så är det ju. Och nu är han tillbaka i fadershuset igen. Den gode försvarsministern. Samtidigt som den gode försvarsministern åker hem till pappa, till husse, så lämnar Donald Trump över den sjunde militära basen i Irak till den nationella regeringen. Det kanske man ska ha i åtanke. Det handlar ju om att kolla det här då, både sekventiellt och parallellt. Vad är det som händer? Hur kan det här hänga ihop då? Vi bildar här ett mönster. Återigen. Och det är viktigt, och det kommer jag fortsätta att tjata om. Och det här konsulathistorien är naturligtvis en annan sån del när det gäller Kina. Kina är ju alltså exploaterat av då till exempel advokatbyrån Sullivan Cromwell som ombud sedan länge då. Och ja, lång tid tillbaka helt enkelt. Vi kan väl säga att den kinesiska saneringen från den djupa staten, den är nog rätt omfattande. Det krävs ju en hel del för alltså den omfattande verksamhet som västerlandet har bedrivit i Kina har naturligtvis fått en massa konsekvenser, socioekonomiska konsekvenser på platsen i Kina. Där har det alltså växt fram strukturer som ja, har etablerat beteendemönster och så vidare. Och det här har också skett inom ramen för kommunistkina. Men det kommer vi tillbaka till snart, tror jag. Och att, så att säga, Ericsson har funnits på plats i sedan 1800-talet i Kina då, med sina telefoner, det vet vi sedan länge, och vi vet att ABB har funnits där också. Och det har funnits där i en sån omfattning att man kan säga så här, att eftersom ABB har suttit med i olika regionstyrelser i Kina och Ericsson har bolag samägande med kinesiska staten i form av exempelvis det här Panda Electronics, som i alla fall är öppet avslöjat. Så finns det naturligtvis många mer bolag också. Och det innebär ju någonstans att påverkansmöjligheterna för västvärlden då, eller i vart fall Investors påverkansmöjligheter. Jag vill ju påstå att de är rätt stora när man har hand om telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. De är faktiskt lätta att underskatta i det här läget. Och det här tvättar man inte ur på 5 minuter helt enkelt. Utan att det blir ett jävla kaos. Och det är man inte bekänt av i Kina heller. Så det går inte. Det här måste tas i steg. Och det måste tas i lämpliga proportioner. Annars kommer det här ta en ände med förskräckelse istället. Och när man säger då från amerikansk sida att det här konsulatet i Texas, just den där, att det var en spioncentral och ett centrum för stöld av immateriell egendom. Och ett dygn efteråt så kommer en helt symmetrisk motåtgärd ifrån kineserna då. Och
i Chengdu så stänger man ett konsulat där också. Då ska man nog inte utesluta att verksamheten i Chengdu var den verkliga problemställningen i just den här manövern. Med det, så att säga, ja, jämlika utbytet, så att säga, på den korta tiden. Det är nog så man ska tolka det då faktiskt. Alltså det är symmetrin i det där säger någonting också. Och att man koordinerar det här, det borde nästan alla kunna förstå, tycker jag nu. Men det är klart, det är som det är. Är man inne i ismernas och ideologiernas förtrollade värld, eller förtrollande värld ska vi kanske säga. Ja, då blir det lite för blindande. Det är så att Donald Trump, han säger att Erdogan, Putin och Xi är skarpa världsledare. Nu säger han ju öppet nu alltså. Det finns ett skarpt land också. Ett small country. Small country. Sharp. Very sharp. Ja, det är ju vad det är naturligtvis. Och då kan man inte ha någon flamsmaja som Joe Biden. Det går inte. Det förstår alla. Åtminstone inte om man ska försöka göra någonting åt det här. Och det, men det tänker inte Joe Biden göra hur som helst. Så han är liksom inte aktuell i så mått, skulle jag vilja påstå. Och ja, han gjorde något konstigt kognitivt test där. Och då har hela världen hängt upp sig på att det här kognitiva testet, det var väl inte så märkvärdigt hit och lite. Jo. Men nu var det ju inte det som var själva poängen med det här, utan poängen var det här med budskapet om att de här är skarpa och de vet vad de håller på med. Så är det. Det är det han förmedlar här. De vet vad de håller på med, helt säkert. Och det är precis som vi har sagt och som tyvärr inga andra säger. Och, men det står vi fast vid, för det går hyfsat vår väg i våra, så att säga. Ja, vi förutsäger saker och det tenderar att bli så lite grann faktiskt. Sådär. Så att jag tror vi håller fast vid det ett tag till. De får bevisa något annat först i alla fall. Helt säkert. Och det kommer de inte kunna göra. Så enkelt är det med den saken. Att den djupa staten agerar då naturligtvis och börjar köra en massa frön och skit fram och tillbaka. Och som kan vara kontaminerade hit och dit. Det är ju helt givet. Alltså det, så att säga, det är också... Det här är ju, som sagt, det fattar ju alla som ser det här, att det här är ju inte en fråga om en konflikt mellan handelskrig mellan Kina och USA, av det enkla skälet att Ericsson har hand om amerikansk telekominfrastruktur och amerikanska justitiedepartementet har full insyn i all Ericssons verksamhet sen i december förra året efter det här vitet man gick med på 10 miljarder spänn då. Och det var ju förmodligen en otroligt billig summa i förhållande till vad de kunde fått annars då. Men det kommer ändå sluta där det ska. Men i alla fall, de har köpt sig tid då på något vis. Och då kan vi väl i någon mån också säga så här att kineserna, de planerar på en horisontlängd, alltså djup i horisonten, tidsdjup, längden i sekvensen då, på ett sätt som inte kanske är så lätt att förstå för en befolkning uppfostrad på fläsk, margarin och folkkonjak. Redan då, alltså det är lite annat sådär. Och man ska säga, det är lätt att tro att när de här länderna, det är lätt att falla i det här, att det är länderna. Men det är inte länderna, det är den djupa staten i länderna. Och länderna försöker slå sig samman nu i det här, för att komma åt den inbördes inre sjukdom de själva har. För den här inre sjukdomen, den rör sig mellan länderna också. Och det här är ju liksom jätteknepigt. Och därför kan man inte spela det här rakt. Man kan tycka att man skulle kunna sätta dit då Rodney Rosenstein, men det är inte meningen att göra det naturligtvis. För att Rodney Rosenstein, när han inte får de här uppenbara frågorna som han hade fastnat på. Nej, men när han inte får dem, för då är det meningen att han inte ska få de frågorna. Då är det meningen att han ska, hans vittnesmål ska leda fram till något annat, som leder fram till något större och djupare i det här. Som ger större effekter till förbättring. Det är ju så. Om man tar Peter Schrock
till exempel nu, om det här är, det finns ingenting som säger att det är sant knappt, men eller att det är verkligheten att han samarbetar. Men absolut är det ju så här att egennyttig, det är han definitivt. Det kan vi vara helt säkra på. Och skulle han få chansen, alltså det fanns en teoretisk möjlighet till att han skulle kunna sälja ut alla andra. Så istället för att få 318 år så får han 15 eller 20 med någon benådningschans eller whatever liksom. Då är ju det givet då. Och då kan man också säga så här att någonstans måste man också dra den här gränsen för vad, hämnd, är det en bra grej i de här prylarna? Nej, det är det inte. Alltså, utan då ska man ju så istället så att säga, visa storsintheten i det här. Problemet nu det är ju att, så att säga, den djupa statens lakejer eller paladiner, de kan ju inte för sitt eget vidkommande ens tänka tanken på att de skulle förlåta. Absolut inte nu när de är under angrepp. De är ju arga som getingar. Helt enkelt. De vill bara stickas liksom hela tiden. Ja, men man måste ändå försöka hålla sig över det i det här läget nu. Det duger alltså inte att hålla på och tramsa i den ändan. Och möjligen skulle Peter Schrock kunna göra en sån grej. Men det låter ju vara högst osagt att vi ser någonting mer som styrker det i så fall. Men absolut att det ligger liksom i riktningen. Och om inte han gör det så kommer någon annan göra, så man har möjlighet att. För nu börjar det alltså läcka ordentligt på det viset. När vi kan se de här, så att säga, Rodney Rosenstein och grejerna och det här framför oss. Och när demokraterna i kongress och senat håller på som de gör. Då är det inget tecken på att man är lugn och har koll på situationen. Då är man ett offer för omständigheterna. Helt säkert faktiskt. Och när Keanu West börjar snacka om Joe Bidens mentala hälsa, och eller rättare sagt får sin, han gör ett utspel om att han ska bli president och får sin mentala hälsa ifrågasatt då, och ja, hans kontring kommer ju naturligtvis bli att de jobbar i dens mentala hälsa, han måste göra sån här mentalt hälsotest, och så kommer ett inspel på den fronten den vägen också. För det är väl så att Joe Bidens mentala hälsa, den är väl så att säga, ja, lite ifrågasatt i alla fall, kan man säga att den delen är. Och när demokraterna, så att säga, de är ju ganska hårda och stödjer den här Guaidó eller så, Guaidó. Och ja, Venezuela är ju liksom, ja, vad ska man säga? Det är ju inte bättre än Brasilien i alla fall, är det ju inte. Och jag menar, Nynäs Petroleum, det är ju, vi har ju till och med den här, ja, presidenten som inte är president, och han, Guaidó, han, ja, han är till och med representant i Sverige, och det kan man ju fan undra, alltså, allvarligt talat, är det liksom. Men ändå, alltså, är det riktigt seriöst? Och han får uttala sig i pressen också. Ja, men vad fint då. Och han säger så här. Ja, men om vi, så här ska vi göra med Nynäs, så kan vi undvika de amerikanska sanktionerna. Och man bara, men shit, alltså. Det är alltså, ja, only in Sweden liksom. Ja, ja. Men som sagt, investorklustret är vad det är i Venezuela med, ja, ABB och Ericsson och hela kittet här då, Atlas Copco. Så, och så har vi Nynäs ovanpå det då, i det här jättestora statliga bolaget då. Så det är vad det är helt enkelt. Den svenska inblandningen är magnifik alltså. Ja, och när det gäller Evo Morales så tjatar han om litiumtriangel, vem som pysslar med litiumbrytning. Atlas Copco och de här gruvutrustningarna igen då, som jag har sagt, när tanten som inte fick lönen och, ja, det är samma hela tiden. Och kollar man Bolivias, jag bara googlar det, svenska företag Bolivia. Det är inget som inga stort jobb. Man får ju upp radder med företag, som det kan inte finnas många andra företag ens i Bolivia. Utöver de här företagen, alla företag, alltså det är ju jättemånga. Inte lite grann här, alltså, och inte små heller. Så det är ju liksom, ja, det var det. Den här litiumtriangeln, ja, den har vi gjort redovisningar för på föreläsningar och tagit upp otaliga gånger. Jag tror till och med det går att googla litiumtriangel nu, alltså, i Sydlatinamerika. Det är väl så.
när de kinesiska forskarna visade sig vara militärer, och så drar vi oss till minnes att det var ett laboratorium som byggdes på Karolinska och utrustning till det här hämtades i Kina, och det kunde ske endast genom kontrakter med forskare inom det här den här verksamheten och laboratorierna där. Och det är helt garanterat att inga andra länder som åker dit och hämtar laboratorieutrustning just i det här ämnet just nu. Men det gör i alla fall Investor, eller Knut och Alice Wallenbergs stiftelse då. Det är ju, ja det är vad det är här bara. Alltså, det är inte så här skitsvårt att knyta ihop det precis längre. Och i Israel kan vi väl säga att det ser stabilt ut. Inte alls det minsta. Och det demonstreras då mot mot Netanyahu då, som numera spelar boll här, och han är inte på den djupa statens sida längre, och han spelar för vad det här ska bli, vad det blir. Och då kan man ju säga först som sist då, så här, alltså det här är ett lås mot naturresursflöden från afrikanska kontinenten upp till eurasiska landsträckningen. Det är ju helt givet, så där det fattar alla. Men så kan man ta den här religiösa tramsbiten också då. Så, ja, men det var ju inte så att det fanns oändligt mycket folk i Europa som kallade sig för judar som ville flytta dit. Det var ju liksom ingen köbildning, om vi uttrycker det så. Det var ju därför de här Havara Agreements och de här kom till. Det var också det här året då. Eller jag är inte det här också, på 33 eller på 31. Så i anslutning till det här, början på 30-talet. Och där finns det alltså Davidsstjärnor med hakkors eller svastika i. Och det här är ju, men antingen var det väl så eller inte så. Ja, men det var väl ingen, det var uppenbarligen ingen kö eftersom man var tvungen att tvinga ner folk dit. Det var väl inte så många som var intresserade av att åka och bo i en stenöken bara för att utgöra ett lås mot naturresursflöden upp till eurasiska landsträckningen från Afrika. Varför skulle de göra det? Så det var väl ingen större religiositet det handlar om på det viset. Och märkligt nog så gjorde ju nazisterna också så att de första som satt i koncentrationsläger var ju de som var mer kristna, eller säga, förlåt, mer religiösa. Ja, och ja, naturligtvis så alltså. De religiösa, och det har jag ju sagt i miljoner gånger också, att varje människan har rätt att tro på vilka jävla tomtar och troll eller villfarelser den vill. Och det kan man inte frånhända någon den rätt, och det måste vara så också. Dessutom, det är ju grundläggande. Och då kan man väl säga någonstans att de har ju alltid varit då emot den här sionistiska grejen där man så att säga politiserar den här religionen. Och ja, det är ju liksom helt skruvat, helt enkelt. Och vem gjorde det här? Det gjorde Herzl, och Herzl var naturligtvis betald av Cecil Rhodes då, bland annat, och så vidare. Och de här hängde ihop med Gandhi och så vidare. Det var ju samma soppa som vanligt. Och samma lilla gäng. Det är inte så där skitmånga gubbar att hålla reda på. En intressant grej under de senaste dygnen har varit det här med reaktordrift i rymden. Det var så här konstigt där, för när man var liten då. Gick det sådana här tv-program. Och, så jag tänkte på den här Ernst Keller-motorn som man pratade om på Mombas Alfa fanns det ju först ändå, men den där gick inte att hitta sen när man började leta efter den med den motorn då, utan det var till Star Trek istället då. Men det finns ett Star Trek-avsnitt som handlar om det här då. Och den här farkosten då som man, den här Keller-motorn satt i, den heter Voyager, precis som den här rymdfarkosten som har gått i, är det nu då, 39 år och är utanför vårt solsystem, som det första vi har presterat som är utanför där, och som batterierna det som höll på. Och då undrar ju vän av ordning, jävla batterier alltså, i förhållande till de övriga batterier från den tiden alltså. 37 år, det är 39 år nu då. Det är ganska lång tid. Det var 2018 var det då, 37 år. Och en spännande tanke är väl att det kanske inte är all teknologi som är redovisad som faktiskt finns. Det skulle man kunna tänka sig. Det är någonting som kommer ganska lätt till tanken när man så att säga lägger ihop de här grejerna. Men det lär ju visa sig också. Och som sagt, den här soppan med Grönland, det är ju naturligtvis så att där finns
otroliga stora försvarssystem etablerade och det finns jättelika radaranläggningar och det finns hur mycket nedgrävt skit som helst på den där ön. Och naturligtvis Tule, allting då. Det är Tulesällskap och det är Tulebas och det är Tulehus och det är Tule med hit och Tule med dit liksom. Ja, det är ungefär som Stockholm skulle man kunna säga. Det sprider sig. Och man skriver då i Svenska Dagbladet att Trump tar befälet i kampen om Grönland. Och inblandade i det här finns då Kina och Ryssland. Och de är ju skarpa, som Donald Trump säger själv. Och man vet ungefär att det går atlantkablar och att, så att säga, en stor del av telekominfrastrukturen har att göra med den här ön nu mera. Och man försöker blåsa upp det här i svenska medier till att det handlar om massa andra saker då. Naturligtvis är i princip så att det ska bli krig i Arktis då, som en del sådana här glada. En del är så glada i de här sammanhangen så. Nu blev det ju inte världskrig på det sättet då, som de hade sagt i massa år att det skulle bli, så då tar man till andra metoder istället, nu blir andra krig istället, och det är ett jävla skräckpropagandamånglande hela tiden alltså. Jag fattar inte att de inte tröttnar. Jag blir astrött på att läsa det hela tiden. Och, men det är som sagt, jag har hållit på så länge så det är väl, ja, det är vad det är helt enkelt. Och samma sak med den här ja, Chiliad-systemet som Glenn Maxwells syrra har etablerat där, då är det sånt där sam, ja, ja, det kopplar ihop en massa olika system då kan vi säga istället, det integrerar en massa olika funktioner och system, men det är ingenting man gör utan så att säga telekominfrastrukturella hårdvarans ägare då, att den har gett ett medgivande till det här kommer inte att hända då alltså. Det är inte en chans, och speciellt inte, ja, och om man säger så här då att telekominfrastrukturens hårdvara och den som kontrollerar den då, om den är i spionbranschen, då är det helt säkert att man inte etablerar sådana där grejer utan att man blir upptäckt och så att säga tillrättavisad ordentligt om man inte har ett godkännande för att göra det här då. Så vem som ligger bakom vad är det där, det får man fundera ut själv helt enkelt. Och vi hade ju häromdagen hade vi en rysk atomubåt som gick in, och beslut förra veckan om det var fredag eller vad det var, om det kanske var på lördagen, gick in i Östersjön. Och det var naturligtvis stort väsen i svensk media. Och ja, för det första är ju sådana atomubåt av den storleken, den är jättesvårt att gömma sig i de här grunda vattnen. Den nästan sticker upp ur vattnet. Ja, det är inte så mycket att gömma sig i helt enkelt. Och sen är det ju så här också, så den här apparaten är gjord för att gå Atlanten och den har liksom en rätt så kraftig värmesignatur. Den här. Dagens värmekameror är inte så sopiga som man tror om man säger så. Och en reaktor, den är liksom, den utstrålar lite värme om vi säger som så då. Och den måste ta vägen någonstans om det inte ska bli jävligt varmt i den här ubåten. Så. Då är det vad det är helt enkelt. Och en sån i Östersjön kan man säga så här, den har svårt att gömma sig. Den har svårt att gömma sig. Den får nog ligga stilla bra länge på, alltså så här, lägsta varv på motorn eller på reaktorn. Hur som helst. Det här var lite festligt för ja, ryssarna har tydligen byggt en båt. Ett slagskepp kallade de det för. Ja, det var en konstig term på ett segelfartyg. Men och i alla fall då. Bortsett från den där detaljen som vi kan hålla på att fördjupa oss i annars. Men det gör vi inte. Den här slagskeppet då, det var jävligt likt ett annat segelskepp eller segelfartyg. Nämligen Ostindiefararen Göteborg. Det såg ut som att det var en kopia alltså. Fast de var målade i andra färger då, lite kul så här. Men det var ännu roligare faktiskt. Det var det att framför den här på bilden då, som man lägger upp i RT. Där är det någonting som ser ut som en stridsbåt 90 från Dockstavarvet. Ganska precis skulle jag vilja påstå. Med nummer 001. Det var ovanligt komiskt alltså. Det var fina pikar från ryska sidan till den svenska sidan helt enkelt. Och när ja, HSBC som
befinner sig även i Hongkong naturligtvis, som heter Hongkong Shanghai Banking Corporation, börjar påstå att ja, de har inte satt upp någon fälla för Huaweis, var hon försäljningschef eller var hon som torskade kannan alltså. Det var ingen riggning från deras sida. Då kan vi väl säga så här att då vet vi i alla fall att det finns hundar begravna här någonstans. Helt säkert. Och ja, det är klart att det finns underrättelsetjänster som kan göra det här så att det ser ut som det är. HSBC som har gjort det, det är helt säkert. Men vi tror nog faktiskt att ja, de hävdar alltså att det är tillverkade bevis då. Men ja, vi kan väl säga så här att hela det här spelet har ju gått ut på en enda sak. Du exponerar hur den telekominfrastrukturella kontrollen ser ut på jorden. Det är vad man har ägnat sig åt nu sista åren. För att folk måste förstå att telekominfrastrukturen är rätt styrande för det moderna samhället. Och det kommer liksom inte bli mycket i samhället utan sån telekominfrastrukturell kontroll. Och ja, det är ju vad det är, och man kan inte ha den här typen av korrumperad verksamhet som det här Wuhan-labbet till exempel hamnar naturligtvis på Karolinska. Och Karolinska är ju ett bygge då som, ja, den här kärringen Svenonius då, tantan där, hållit i upphandlingar i, och det har ju blivit vad det har blivit, lite dyrt kanske skulle man kunna säga, även om det kanske finns en tanke bakom det också att det skulle komma ut pengar i realekonomin, så har det i alla fall blivit väldigt dyrt. Och när hon så att säga, ja, ska då göra nästa projekt i sitt liv, eller om man ska säga, så är hon ju en sann Stockholmsbyråkrat, och då åker hon ju på igen då naturligtvis nästa upphandling och tar sina polare när det ska upphandlas medicinsk utrustning. Och det är ingenting som skiljer, nu var det inte så stora belopp, det var 75 miljoner om jag inte missminner, så det var väl ungefär så. Och här hemma börjar ju då, i samband med allt det här, det händer ju så här, och det är en massa saker parallellt som händer så här, så kommer ju svenska medier, de tappar ju liksom bollen, de har ju inte, de är inte sjua av bollen längre, de är inte ens på läktaren, de är på parkeringen numera. Och Aftonbladets ledare då börjar skriva, befria oss från Trump. Jag menar, det låter ju som något jävla religiöst väckelsemöte. Vad sägs som lite argument om det är så att det är istället. Och dessutom är det här svenska medier. Det är inte alldeles säkert att det kommer påverka det amerikanska valet jättemycket. Och möjligtvis skapar det kanske lite handlingsfrihet för de här hemma då, som ska försöka bevara det här, kärnan på det här, och i den mån de nu inbillar sig att det ska gå då. Men fortfarande alltså. Maken till meningslöst tramsande. Men de har inte mycket att välja på antar jag. Och naturligtvis så en del går ju på i ullstrumporna då, lanserar då att det finns en, ja, ett nytt svenskt mobilfenomen då, någon liten kineskille där som har någon väldigt famös och fin mobiltelefon som hela världen vill ha, eller så, i alla fall i Indien då, som är ganska så tätt belamrat med, eller så att säga, ganska hög eller investordensitet skulle vi kunna kalla det för istället då. Det finns gott om investorföretag i Indien så där har han lyckats framgångsrikt att etablera den här telefonen. Hans föräldrar är professorer båda två på Karolinska i Stockholm. Ja. Och det är som man bara, jaha. Men det är klart, det kan ju bara bli så, man vet ju inte. Det behöver ju inte vara någon sådär samband, det kan vara en slump. Och dessutom har då Vladimir Putin och Donald Trump börjat ringa till varandra och prata både vapenregleringar eller så begränsningar och så vidare. Och det är naturligtvis skriks i högan sky överallt inom de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Det är klart. Naturligtvis, vi har vår gamle vän Kent Werne i farten och lanserar konspirationsteorier, och han tar då så att säga, blandar skit och pannkaka såklart. Han tar två asdåliga grejer som, ja, alltså, ja. Vad det nu var han tog då. Det var ju, jag kommer inte ihåg vad det var heller sådär, men
skitsamma i alla fall. Så tog han och blandade in de här spiongrejerna då, att den djupa staten bedriver verksamhet mot Donald Trump också som en tredje där, och så blir det två dåliga och en, och om inte folk orkar kolla då, så är det ju kolla en då, och då blir de andra dåliga då, sådär. Det är lite halvfult som vanligt, men Verne är ju vad han är. Det är ingen själslig och intellektuell gigant, om vi säger som så. Och det lär ju nämligen visa sig tämligen snart också vad han egentligen går för. Harry och Meghan, de kommer aldrig tillbaka till England igen. Jag tror jag har pratat om Harry och Meghan många gånger. Jag trodde aldrig i mitt liv att jag skulle sitta och hålla med sladder om, ja, så står den kolorerade veckopressen. Men nu är det så att den kolorerade veckopressen håller också på och så att säga förbereder sig. Här i Sverige har vi då först haft då Hajby-affären uppe i Svensk Damtidning. Jag ska inte avslöja hur jag vet det, men jag har fått det skickat till mig också. Jag har även fått en damtidning att titta i. Och sen har man haft då någon som heter den Hageby-affären, tror jag. Och där var det då förskingring av egendom där det fanns en prins Carl inblandad då. Och det var en stor rättslig skandal det här på 50-talet i Sverige. När det gäller Harry och Meghan så vet de att det här kommer inte att bli något mer med kungahus. Det är tämligen omodernt. Och att de är gifta, vi får hoppas för Harrys skull att ja, det fanns känslor, det finns känslor i alla fall. Det vore ju trevligt för honom om det är så. Och att det inte bara är att skaffa tillträde för amerikanska skattemyndigheten IRS in i, ja, familj Windsors eller brittiska kronans fögderi över Kanalöarna eller skatteparadisen då, och för det är vad som är konsekvenserna av det där giftermålet hur som helst. Och ja, det är ju lätt att se att det skulle kunna vara så att säga att ambitionen låg där företrädesvis från ena parten då. Och ja, då så att säga, läkemedelsföretagen är vad de är och har torskat så hur mycket som helst, så det är HIV-läkemedlet lär ju komma upp igen också som en soppa i det här. Det är väl inte mycket att snacka om. Vi har en annan grej också som jag har mycket, får mycket mess om, och det är när dammen i dammar är ju ett sånt ämne som jag tog upp det förra året på en föreläsning någon gång i Västerås, tror jag det var. Och ja, den där historien är ju lite speciell. Det här med dammarna, va? Det är ju som om Turkiet har byggt en damm här nu, och det har vi gjort 96. Vilka som står för kraftgenereringen, det behöver vi inte ens diskutera. Det som vanligt ABB-konsortium där då. Och men det är lite annat som är intressant. Den här i Tigris då, den här rinner ner i Irak, den här floden. Och det är också en sån här grej som att det normala vore, det första det här säger i sådana fall, att då är ju då den irakiska ledningen då, med den här fina försvarsministern då till exempel, eller om man skulle kunna säga. Han var i alla fall en bit gången på vägen ditåt. Men i alla fall, det här började byggas 96, och det var före Irakkriget. Men bortsett från det så måste ju ledningen i Irak måste ju ändå ha varit rätt så korrumperad, och Saddam var ju mycket riktigt så att säga CIA:s man under lång tid. Och risken att han då så att säga skulle gå med på en torrläggning av Irak, man stänger vattentillförseln helt enkelt, pang, rakt av, och leder om det där. Och sen blir det torrt och törstigt. Ja, i flodriktning, strömriktningen. Och det är naturligtvis en otroligt konstig tanke att han skulle gå med på det. Och kan man ju vända på det och säga så här, ja, en ännu konstigare tanke är ju att han helt plötsligt att alla skulle ha simbyxor på sig. Eftersom det är väldigt djupt. Och man bara släppte på vad som gick då. Det blir inte heller så himla lyckat. Så hur som helst, alltså vilket man än väljer då, så det är inte trovärdigt att man bara går med på ur så att säga geopolitiskt strategiskt perspektiv då, att man, någon bygger dammar så där på det här viset. Och det säger någonting om de i Irak då. Sen kan man ju säga så här också då, att det är föga trovärdigt att Erdogan i det här läget efter statskuppsförsöket 2016 helt plötsligt får för sig att lägga bollen i händerna på Investor just nu. Det tror jag inte en sekund på. Inte åtminstone ur perspektivet av att Telia flydde hals över huvudet och tog en förlust på 10 miljarder bara för att komma ur Turkiet snabbt.
Det tror vi helt enkelt inte på. Nej, utan det är något annat helt enkelt, och det lär visa sig vad det är. När det kommer till ja, Sverige, och dit kommer allting, så är det ju faktiskt så nu att på Twitter har det börjat dyka upp, alltså. Welcome to Sweden, och sen en stor jävla bild på Mordor. Och så står det Sweden is Mordor. Mm. Och det blir inte mycket roligare av att den där jävla byggnaden som ögat sitter i, den finns en likadan sån i princip då, i Saudiarabien, och i Saudiarabien finns Saudi Ericsson. Bara det. På den tiden var man nog lite högmodig när man gav namn på olika saker, liksom som ja, Global Eye och ja, typ Allseende ögat då, och så vidare. Och Saudi Ericsson, det är inte så där jättediskret. Det kan man ju inte säga. Om man har ett Saudi Ericsson och sitter och gnäller på Saudi för att vara någon form av extremfundamentalistisk galenpannastat. Nej. Det är som det är, kort sagt. Och så gömmer man sig då bakom att det här är bara pengarna. Det är det ju inte. Men det är så att vara där om de inte liksom, om det inte spelades boll. Att MBS har brutit det här mönstret, det är en annan fråga. En helt annan fråga är det. Och ja, saudierna då har den här primmiljardären då. Han ska nu investera i vågkraft därför då. Och ja, jag vet inte. Det är så att vi har gått igenom det här väldigt långt. Och det är en väldigt långrandig historia. Så här, men det är en sån riktig investormarionett här. Så det liknar ingenting. Helt enkelt. Det är allt ifrån första byggföretaget till fram till dagens läge. Så det där är Investor rakt av. Helt enkelt. Och naturligtvis. Nordea skär ner på personalen inom sektorerna, sektorn för regelefterlevnad. Och det kan ju vara ett tecken i tiden på att någonting är på väg att ske. Faktiskt. Det ska vi nog inte utesluta. Och vi påminner ju naturligtvis hela tiden om att det är bra om ni tar och går in i sökrutan på karlnorberg.se och slår ett ord som ni kanske hör mig tjata om på de här klippen, eller som ni uppfattar i de inlägg vi gör på Facebook eller artiklar vi skriver. Och fördjupar er i de här grejerna vi pratar om här. Det är en hel massa saker som kommer tillbaka. Det finns, som jag sagt, det finns hur mycket som helst med Hambrobanken, och så är det Thulehuset, och så, alltså det är samma namn hela tiden som kommer tillbaka, och det är inte liksom ingen tillfällig, det är samma hela tiden. Och ja, de har inte glömt eller slutat känna varandra mellan de här gångerna, så det är, och man inför dem nu här i Hongkong nu, så inför man, och kommer tredje vågen då. Vi andra satt ju och väntade på andra vågen, men han tydligen passerar då. Men då är det tredje vågen då i Hongkong då, sådär då. Ja, det är kort sagt vad det är bara där. Och det kommer ju med all säkerhet att bli en oerhörd dramatik nu, den här återstoden på den här veckan. Det är, finns liksom ingen möjlighet till någonting annat. Ja, vad ska man säga? Svenska företag, de blir utredda i olika sammanhang av amerikanska myndigheter eftersom de handlar i dollar. Och ja, hur kan det komma sig? Man vet ju aldrig. En annan detalj på, från Tucker Carlsons dagar då, eller Oliver Tucker Carlson, det var ju att Olivia de Havilland dog här i veckan, 104 år gammal. Lite komiskt, för vi hade en massa interna diskussioner om det där. Och någon sa att ja, det är ju, hon var ju faktiskt rätt stridig, alltså stod ju på sig sådär. Och så. Och mycket riktigt, eftersom dagen efter vi hade diskuterat det här, då kom en artikel då i Svenska Dagbladet om att hon var ju så stridig. Stod upp mot den här Hollywood-maffian. Det var lite lustigt, tyckte vi då. BlackRock flaggar upp i Investors ägda Wärtsilä. Det är dieselmotorer naturligtvis. Och ja, för de som inte minns det, Gotlands färgerna till exempel, och hur veden där torskade och tog liv av sig häktet, och så vidare och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, det är väl
dags att göra åsiktsförföljelse straffbart, börjar man orda om här. Det handlar om det svenska rättssystemet, säger vi. Igen, det har vi sagt många gånger. Det är det handlar om. Och ja, det är inte så mycket mer att orda om. Det svenska rättssystemet måste göras om helt enkelt. Att Håkan Juholt blir ny ambassadör i Sydafrika, det är naturligtvis en lite anmärkningsvärd grej kan man tycka. Men det kan vara både fågel och fisk. Det är ju inte så att Håkan Juholt är omutbar, om vi säger som så. Det framgår ju tydligt att han inte är det. Men vem vet, har man inte bättre så får man ta vad man har, som Kajsa Varg sa. Och möjligen ska han väl reda i Stefan Löfvens daghemsaffärer och Investors flygplansaffärer. Det är väl inte otroligt att det kan vara så. Och vi kommer tillbaka till Asien igen då, eller Japan. Och Sydkorea har ryckt ihop om en staty, och det är då Shinzo Abe som då Abenomics-pappan där, som egentligen är Krogman, som har kommit på, som är Nobelpristagare, som har fått Nobelpriset av Riksbanken då, som finns avbildad knäböjande framför någon kvinna där. Och ja, det här går långt tillbaka, konflikten dem emellan. Och egentligen så var ju Koreahalvön japansk då innan, eller så att säga efter, fram till krigsslutet då, ska vi säga. Och sen kom de här sagorna med Koreakrig och allt, och etableringen av kalla kriget och så vidare. Och med allt vad det innebär. Och det här måste ju redas ut såklart, och det har vi skrivit långt om. Och det här är långa grejer alltså. Och det har att göra med japanska kejsare, och det har att göra med massa saker. Så där, nu kan vi inte ta dem så här på... Jag sladdrar ändå så det räcker här nu. Och ja, det kommer att bli stora förändringar, och nu sker det väldigt parallellt. Vi börjar till exempel med Italien, Spanien och så vidare för ett antal år sedan då, och över 80 år sedan. Och ja, vi är nu så att säga i Japan och tillbaka vid samma tid i princip då. Så det är mycket som händer nu som hänger ihop ordentligt. Det kan inte vara på något annat, för det här har varit en bluff allt ihop. Och det är ingen toppenvecka för den djupa staten, det kan vi konstatera. Och nu testas skatterna positivt för coronavirus, och det i sin tur borde väl kanske få någon att tänka efter. Vår kära gamle hockeyspelande diktator i Vitryssland, han talar om att man får villkor med när man ska ha pengar i covid-stöd av Världsbanken. Så där. Man måste så att säga stänga ner mycket också så där, och verka, påverka ekonomin. Så där. Annars så kommer det ju fram att det inte är covid som gör det här med ekonomin. Det verkar ju tråkigt, men ja, det är som sagt, covid tycker vi har pratat klart om egentligen. Alltså det är lika intellektuellt dött som systemet med pengar. Alltså det är som färdigbabblat om vad det där är för någonting egentligen. Det behöver man inte. Malaysias tidigare premiärminister döms för korruption då, och det finns liksom inget utrikesdepartement och så vidare. Och ja, vad ska man säga? Det är vad det är helt enkelt. Och det här har Sverige funnits då sedan 1964. Och det är Ericsson då, så det är inte mycket mer att tjafsa om. Ja, och ja, det kommer att spridas jättemycket coronavirus och bli jättefarligt och bla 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 bla. Ja, visst. Det är säkert så. Men det är fortfarande inte så många som har dött av dem, man säger som så då. Det kan man väl säga i alla fall. Och det är kanske där man ska så att säga stanna i tanken lite grann innan man rusar vidare. Vad är det här för någonting egentligen, och vad är det som händer? Vad är tanken bakom? Vilket syfte fyller det? Vilka tjänar på det? Vad försöker man dölja? Vilka opinionsbildningsmässiga effekter försöker man skapa? Och så vidare och så vidare. Det är väl lite grann det som är själva poängen nu då, kan vi säga. Och ja, naturligtvis börjar man då sanktionera, eller så att säga, de här ansvariga för kraftförsörjningen i Venezuela. Och ja, vilka det är som ligger bakom vad det är, det har vi, tror jag, vi har sagt många gånger alltså. Där kom förhören med Barr upp också. Och spying var det sagt, ja. Det är jättelöjligt helt enkelt. Det är helt otroligt många saker som händer parallellt, och det kan vara jättesvårt att hålla reda på, det kan jag hålla med om alltså, så. Men försök bringa lite klarhet i det här,
följ gärna på bloggen sådär, och läs in på ett ämne här och där och där. Det verkar, jag vet att det verkar otroligt mycket saker man måste hålla reda på. Men det är ju så. Har man inte gjort det idag, eller det man inte gör idag får man göra imorgon, kan man säga. Och vidare idag så ska alla de här teknikjättarnas vd:er inför skranket, och då kommer ingenting bli bättre. Det kan jag garantera. Det kommer bli ännu rörigare och ännu mer turbulent. Och naturligtvis, läkemedelsföretagen blev inte så glada för det här. Vi börjar med Donald Trump sänker priserna. Det är naturligtvis, marginalerna är ju viktiga. Och tyska och danska banker ligger skitpyngligt till. Och ja, man säger så här i svenska medier då, att blir det en oväntat djup andra våg av coronasmitta kan det snabbt bli betydligt värre med ekonomin. Ja, men tjena. Ja, alltså... Ja, vad ska jag säga då? Det är liksom så. Helt enkelt. Och ja, man säger på analyssidorna då att det är väl inte så mycket egentligen att säga, så inget nytt här. Vi vet redan hur det kommer att sluta. Men vi måste erkänna att tillgångsmarknaderna har förvandlats till den mest häpnadsväckande cirkus som världen någonsin har sett. Ja, finansiell tillgångsprisinflation är vad det är alltså. Och det finns ingen koppling till världen, till verkligheten, ingen som helst alltså. Så, ja men det är vad det är då, och då blir det lite tjurigt. Och sen då kan vi väl, ja, knyta ihop säcken lite grann då sådär och citera någon som heter Peter Schmitz. Han säger så här: vi är glada över att vara en långsiktig partner och nyckelleverantör till projektet Three Gorges vattenkraftverk. Peter Schmitz är chef för ABBs division Power Technologies. Vår kvalitet, prestanda och förmåga att utföra och den totala konkurrenskraften, det vill säga, man kan ju säga att det var ingen konkurrens för dem med andra ord, det var mutor som vanligt, var viktiga faktorer för att vinna detta uppdrag. Ja, det kan man ju säga. Tyvärr är det ju som så att det var något hundratal miljoner människor som sitter i risk om den här världens största damm ska rasa, och den som bestämmer det, kan man säga så här, den har varit med och byggt den här dammen. Det kan man säga är en rätt så kraftig hållhake. Och det finns inte så många bomber som ställer till så mycket elände som det där skulle ställa till om den rasar. Och det kan man säga så här, där har några haft fingrarna i. Det är en rätt så rejäl hållhake. Helt enkelt. Och man kan säga så här, att det här cirkulerar tillbaka till för att belysa hur beslut fattas i Kina. Och kvaliteten på byggandet, eller bristen på densamma, som är utbredd i hela landet. Och på grund av dess storlek skulle ett haveri av Three Gorges Dam få breda konsekvenser för Kinas kommunistparti och dess rykte. Då ska man säga, det här är alltså samma gäng som har bolag ihop med Ericsson. De här, så att säga, kraftanläggningarna har sin data lagrad i Huaweis moln i Kina. Alltså ABB har det. Och det här är någonting som ingen svensk politiker ens vill höra talas om. Inte stava till ens. Men det är Kina som är en öppen diktatur. Eller? Det är ju snyggt det här ju. Gulligt svenskt. Ja. Och som sagt, Barr har, det där kommer gå naturligtvis som en följetong också. Och Kina är ju inte det enda problemlandet för som har varit kolonialiserat. Naturligtvis, det här upphuggna ottomanska riket har ju liksom, det där är ju någonting som måste gå tillbaka till freden i Lausanne 1923 och göras om. För alltså det som gjordes Lausanne 23, grundat på Sykes-Picot-doktrinen 16 och Balfour-deklarationen 17. Det är ju att skapa osämja och splittring etniskt kulturellt i området genom, så att säga, tillgångar på naturresurser och så vidare. Det är vad det där bygger på. Så det där måste göras om på något vis. Och det är ingen lätt uppgift. Och det är någonting som står för dörren nu. Naturligtvis, när det här händer, när Erdogans, eller så att säga, turkiska tidningar börjar utropa att det är dags för kalifat och så vidare, och Erdogan samtidigt lägger ner de här provborrningarna i anslutning till Cypern och Grekland, så blir det naturligtvis påskjutningar på irakiska, eller på amerikanska enheter eller etableringar i Irak. Det går liksom hand i hand där nu. Och de här påskjutningarna är ju alltså djupa staten som gör på sig själva för att motivera fortsatt närvaro och ingenting annat. Att Donald Trump skulle svälja det där betet är fullkomligt osannolikt. Det kommer han inte att göra.
helt enkelt. Och när det gäller då irakiska miliser, så är det i sådana fall sådana som så att säga går i djupa statens ärenden som gör den här typen av övningar. Och som sagt, de här marknaderna och all rikedom, det visar sig alltså att Spotify är mer värderat än Investor nu i pengar och gör miljardförluster. Det kanske säger någonting också. Och Facebook skattar ingenting i Sverige. Det kan man också säga, säger någonting också. Det är ingenting som är värt namnet i alla fall, om det var 14 miljoner de betalade eller motsvarande. Ja. Och sen kommer då avslutningen på dagen, och det är väl den största grejen överhuvudtaget. Det är att kinesiska banker är så att säga beordrade att skifta från SWIFT till det kinesiska betalningssystemet nu idag. Och då kan man säga så här, då blir det lite förändringar i efterfrågan på valutan när inte allting behöver gå över dollarn längre. Det kan man säga blir en ganska så underlig pryl och ta ställning till för många politiker. Hur som helst, det är långt som fan det här nu antar jag. Och ja, tiden går fort, man har roligt. Som sagt, vi tackar för ert visade intresse och för att ni är så duktiga och hjälpa till att dela och sprida den här typen av klick. Och tack igen till han killen som gjorde YouTube-klippet där och försvarade oss mot Kent Werne och hans jävla tokigheter. Det var tacknämligt. Vi faktiskt, det uppskattas att folk drar en lans i vår riktning också. Och som sagt, stöd gärna på Swish och Patreon. Och ja, så hörs vi på fredag. Trevlig helg, men trevlig kväll i vårt fall.